Med sina tusentals öar är skärgården en unik plats och ett självklart resmål under sommaren. Att utforska skärgården från vattnet känns naturligt, men som vandringsdestination har den hamnat i skymundan. Det kanske är på väg att förändras. En ny vandringsled binder nu samman 20 öar, alla tillgängliga med den reguljära färjetrafiken, och öppnar upp skärgården för den som vill upptäcka den till fots. Välkommen till Scandinavian Wilderness och etapp Nämndö, en del av Stockholm Archipelago Trail. Min vandring på Nämndö börjar vid Solviks brygga. Här finns en affär, restaurang och bageri, vilket kan vara användbart om man behöver fylla på något inför vandringen. Det kan vara värt att notera att man inte kan räkna med samma utbud eller öppettider som på fastlandet, så man får planera därefter. Solvik är egentligen inte en del av vandringsleden, men det är en så kort avstickare att det knappt kan räknas som en omväg. Nu går jag på själva vandringsleden, etapp Nämndö på Stockholm Archipelago Trail. Så nu har jag hittat den första symbolen. Det är nu mitten av juli, sommaren 2025. Och vi har inte direkt varit bortskämda med många soldagar. Så det känns som att de flesta dagar har varit ungefär det här vädret som vi har nu. Det är lite regn, det blåser en del men inte supermycket. Men temperaturen är ändå ganska bra för att vara ute och vandra. Jag tror att det är 17-18 grader. Det är inte så dumt. Så det här är Sands brygga. Så det är en av bryggorna som Vaxholmsbåtarna stannar vid. Så man skulle i teorin kunna starta etappen här. Ett stenkast från Sands brygga ligger Hembygdsgårdens skärgårdsmuseum. Trots sin ringa storlek håller utställningen hög klass med en imponerande mängd information. Man kan även passa på att ta en fika eller glass här. Alldeles intill ligger biblioteket som huserar i den gamla skolan. Här finns förutom böcker även en liten lekyta för de minsta. Och bredvid biblioteket ligger Hembygdsgården, där bland annat Nämndedagen firas varje år. Nu har det varit många sevärdheter som skulle kunna klassas in i kulturdelen av den här leden. Med hembygdsgård, museum, bibliotek, kyrka. Men nu så går jag mer in mot naturen, tror jag i alla fall. Vi får se, det är fortfarande en grusväg. Får se om det blir liksom ännu mer skogligt senare. Stockholm Archipelago Trail är en ny vandringsled och 2025 är första sommarsäsongen sedan den lanserades. Leden sträcker sig över 20 öar i Stockholms skärgård och är totalt ungefär 27 mil lång. Öarna kan nås med skärgårdstrafiken och det är framförallt Vaxholmsbolagets nord-sydlinje som är intressant när man planerar sin resa. Man kan välja att vandra hela sträckan som en kontinuerlig vandringsled, men mer vanligt och lika uppmuntrande är att man tar etapperna fristående och i den ordning man själv känner för. Jag har gjort en del turer i skärgården tidigare och personligen så föredrar jag nog hellre att utforska skärgården från en kajak. Man har då en större frihet och fler möjligheter var man kan sätta upp läger. Med det sagt så behöver man inte se det som att det ena eller andra skulle vara bättre. Man ska hellre se det som att de kompletterar varandra. Och till skillnad från när man paddlar så får man ju här en riktig vandring och chansen att lära känna en ö mer på djupet. Nämndö lär inte vara sista etappen jag vandrar på leden. Man får gärna komma med tips på vilken etapp av Stockholms Archipelago Trail som man inte bör missa. Tänkte att det här var ett trevligt ställe att ta en paus på. Har man liksom liten utsikt. Inte över havet i och för sig, men det är ändå en utsikt.
ska finnas en insjö här som jag tänkte slänga ett öga på. Men det verkar liksom inte finnas någon naturlig väg ner till den. Här ser man en liten glimt av sjön. Det var en ganska trevlig sjö tycker jag. Det var lite svårt att nå, men här var det ju öppet och trevligt. Måste ändå säga att markeringen av leden skulle kunna vara aningen bättre. Det var ett vägskäl och så var det så här, inte helt säker på vilken väg man skulle ta. Men den här kändes mest rimlig. Men sen dess har jag inte sett någon markering. Det är ändå skönt att få det där kvittot på att man faktiskt valde rätt och inte behöver gå tillbaks allt för långt. Det finns mycket hjortar på ön, vilket sällan uppskattas av de som bor där. Men samtidigt är det vackra djur och som besökare är de ett trevligt inslag under vandringen. Trots att man är på en ö så får man inte så mycket kontakt med havet. Och det kan ju tyckas lite konstigt, men det finns en liten del i mig som tycker att det är lite uppfriskande att man får se liksom en helt annan sida. Annars har man ju en tendens att bara hålla sig längs med kusten. Nu är det liksom väldigt lite kust. Istället väldigt mycket inland och skog. Och det är också ganska trevligt. Jag träffade några öbor under vandringen. Och överlag verkar de positivt inställda till den nya vandringsleden. Det känns inte som att vandringsleden dragit till sig någon större mängd vandrare ännu. Fick uppfattningen att jag var den första de mött som vandrade leden. En person kommenterade att namnet på leden kändes lite fånigt, att det var på engelska. Och ironiskt nog kan jag faktiskt hålla med om det. På samma tema har jag tidigare fått en ganska irriterad kommentar om att jag numera gör filmer på svenska, trots att kanalen har ett engelskt namn. Så jag anar redan hur språkpolisernas kommentarer kommer att flöda in när den här filmen släpps. Scandinavian Wilderness vandrar Stockholm Archipelago Trail. Jag funderade lite på det jag sa förut, det här med att man inte får så mycket vandring längs med kusten, utan det är mest inland. Och jag tänker att det liksom ändå har sin charm. Däremot börjar jag tänka lite mer på det, att om man går den här leden, en skärgårdsled, frågan är om man inte vill ha kustdelen lite mer av det då. Att det kanske kan bli lite av en besvikelse. Om man tänker sig att man ska ut i skärgården och så får man mest skog. Jag vet inte. Bara man vet vad man ger sig in på så ska det väl inte vara något konstigt. Nu har jag liksom inte sett havet på ett bra tag. Då är lite att det börjar bli lite så här att vandra i den här skogen eller vandra i en skog på fastlandet. Kanske inte så jättestor skillnad. Det bygger ändå lite på att det ska vara lite kontakt med
havet börjar mer och mer komma fram till. Däremot så kommer jag till en till insjö nu. Sånt kan ju vara lite kul. Så vi blir i alla fall lite i kontakt med vatten. Då så, då drar jag vidare efter att ha haft en liten paus. Nu vart det miljöombyte här. Och det är alltid trevligt med lite variation. Ytterligare ett vattenhål här. Och faktiskt så smakar vattnet helt okej. Det var till och med nästan gott. Nu lämnar jag faktiskt leden ett litet tag. Eller vi får se för hur länge. För nu ska jag gå upp och spana in bastun som ska finnas här uppe. Plus att det ska vara en lägerplats också. Det är ju något läger av något slag här. Lite osäkert om de ska spendera natten. Och då fick man lite bastu i alla fall. Man kan väl säga att jag hade tur. Det var ett gäng här innan. Och det är ett gäng efter som verkar vara ett gäng på 35 personer som kommer med en segelbåt här. Som ska basta. Men det fanns en lucka där på en timme. Så det är den jag nyttjar nu. Jag hade även tankar på att eventuellt slå läger här. Men det struntar jag i. Dels kommer det fler som ska basta ikväll enligt listan. Det är någon kajaktur med typ massa kajaker. Det är den här segelbåten. De ska dock inte sova här. Men det verkar som att det är lite väl mycket aktivitet här för min smak. Så det får bli en bastu nu och sen beger jag mig vidare. Nu får det räcka. Jag har en del vandring kvar att avklara innan jag kommer till nästa lägerplats. Men det har varit väldigt trevligt. Det är alltid med bastu. Seglarläget bjöd på hamburgare. Jag har faktiskt lämnat leden som jag har följt och följer just nu en annan utmärkt led. Men de kommer sammanstråla lite senare.
Och det gör jag främst för att dels så får man lite närkontakt med havet på den här leden. Och sen kommer jag inte behöva gå samma väg 2 gånger. En del av leden som jag följde tidigare är liksom, ja, man går fram och tillbaks på samma spår. Och det känns ju lite onödigt om man kan undvika det. Då är jag tillbaka på leden igen. Så det är den här vägen som jag kommer behöva gå 2 gånger, delvis nu, men lite mindre på grund av att jag tog den här avstickaren. Då är det dags att bege sig uppåt och besöka utkikstornet som är där uppe någonstans. Det var ingen dålig utsikt det här. Riktigt läckert. Utkikstornet vid Nämnde Böte är ett mycket trevligt inslag på leden. Jag har funderat på om Nämnde Böte kan vara en bra utgångspunkt att börja vandringen eftersom man minimerar att gå samma väg fram och tillbaka då. Den enda nackdelen jag kan se med att starta från Nämnde Böte, om det ens är en nackdel, är att man då kommer att starta vandringen med utkikstornet. Personligen tycker jag att det passar att ta det mer mot slutet av vandringen, men det är en smaksak. Då har jag gjort egentligen allting som jag tänkte att jag skulle göra idag. Och det har ju gått utan några större problem. Då är det bara den lilla detaljen att slå läger kvar. Men jag har en tanke. Hoppas bara att det inte är som på det andra stället. 35 seglar, elever och typ 10 dubbelkajaker. Jag har nu passerat Östanviks gård, vilket betyder att jag snart är framme vid lägerplatsen. Så, ut till den halvön ska jag nu. Här blir det perfekt. Toppen. Sådär ja, mycket nöjd med tältplatsen. Nu ska jag bara snabbt kika på det här. Det är inte direkt något större område, men den här lilla halvön. Sen blir det att krypa in i tältet. Klockan är redan ganska mycket, hon är nästan 9:30.
Det har verkligen varit en toppen dag, men jag känner att nu får det räcka. Nu ska jag ta och knyta mig och så fortsätter jag den här sista biten av leden imorgon. Det är inte långt alls innan jag är tillbaka där jag klipper på leden idag. Men ja, det får räcka för ikväll. Godnatt. Det är en jättefin morgon. Mycket bättre väder än vad jag trodde. Så då är man på gång igen. Jag kollar upp, det är ungefär 3 kilometers vandring. Då har jag passerat Östanviks bondgård och nu är jag återigen på leden. Här hade jag kommit ut om jag hade hållit mig till leden igår. Men jag gjorde en avstickare där borta vid bastun. Och anledningen till det var just att jag inte skulle behöva gå den här vägen fram och sen tillbaks exakt samma. Så jag har fått se lite mer av Nämndö. Men jag har faktiskt inte gått 100% av leden. Men jag tror fortfarande att jag har gjort rätt beslut. När jag summerar vandringen är det egentligen bara positiva intryck. Jag hade förväntat mig sämre väder, så det var en skön överraskning att slippa regnet. Myggen har också hållit sig undan, förutom några enstaka som surrade förbi. Min ursprungliga plan var att slå upp tältet vid bastun och avsluta dagen med ett bastubad. Men eftersom det var ganska mycket folk där, kändes det rätt att vandra vidare till nästa tältplats, där jag fick en lugn kväll helt för mig själv. Hade det inte blivit något bastubad alls hade jag nog känt mig lite snopen, men även det löste sig till slut. Nu är jag framme vid Nämndö kyrka och det betyder att vandringen är över för den här gången. Det har varit en väldigt trevlig led och jag är sugen på att utforska fler av lederna längs med Stockholm Archipelago Trail. Vi får se hur det blir med det i framtiden. Men tack så mycket för att ni tittade. Jag hoppas att vi ses i en framtida video. Hej då!